Titta på knopparna på persikoträdet. Nu börjar de bli tjocka och lite rosa. Persikoträd blommar ju så tidigt. Lite besvärligt kan det ju vara, för att då måste man sätta värme på här i växthuset. För annars så kan de ju frysa, och har man persikoträd utomhus då vill det till att man skyddar mycket med fiberduk och annat mot frost. Då. Här har jag haft juteväv hängande i växthuset. Vi satte upp det någon gång efter jul för att ska skydda dem mot vårsolen, så att inte träd kommer igång för tidigt. Eventuellt skulle kunna frysa då också. Det gör ju inte persikoträd första taget, åtminstone inte den sorten frost. Den är ju väldigt härlig faktiskt. Och så har vi dessutom skottat in snö och lagt under trädet som har fått smälta ner och vattna lite lagom när det har blivit varm ibland. Plus att snön då har hållit kylan lite grann. Och nu så vädrar vi så mycket som möjligt för att det inte ska bli så varmt här inne. Skjuta fram blomningen, slipper vi sätta på värmen så tidigt. Här i vagnen, här har jag mina skyddslingar, små äppelträd, ympade i fjol. De vill jag inte heller ska komma igång allt för tidigt, så då tar jag ut vagnen, ofta dagtid. De här ska jag då sätta käppar på, så de blir riktigt raka i stammen. Några har vuxit väldigt bra, så de kan jag toppa. Och då får de börja att sätta sidogrenar. En del av de här träden, de ska ju bli en äppelhäck då. Och det är grundstam P60. Och det betyder att det blir ganska små träd och väldigt härliga. Och så har dessutom grundstam P22 som blir små krukträd bara. Så det kan vara kul att prova vanliga äppelträd. Men jag har också ympat in prydnadsapel, purpurapel profusion, på sådana här små P22, så ska jag få mini purpuraplar som blommar så vackert i rosa. Här borta har jag aprikosträdet som är planterat ett år senare än persikan, som inte heller har varit här i många år. Och här börjar det också bli knoppar. Tjocka knoppar, så jag tror att jag kan faktiskt få några aprikoser här i år. Där ser man lite knoppar. Och sen har jag då vinrankan där som inte ska klara den här zonen, men den växer ju då i bara sand. Så att den borde kunna klara sig. Det syns lite knoppar där faktiskt. Dr. Schmittmans sockerdruva fick en klase i fjol. Den ska ju förhoppningsvis växa iväg långt i växthuset här.